Jag har ju fan hittat en kok till dig. Auktionen är imorgon. Jaha, så det är auktion alltså? Mm, imorgon klockan 10. Ja, nu är vi här vid huset. Har du googlat nå? Nej, jag kikar på hitta.se. Vilka fler ledtrådar har du så att säga för att hitta den här personen? Jag har ett Twitterkonto med hans namn. Okay. Har du Facebook? Mitt namn är Öystein och jag letar efter en person som heter Jesse Fuxing. Om känner ni till honom? Ingen aning. Ingen aning. Vi är ju halva i Södertälje. Så det är riktigt fel. Fan alltså. Ja, så vad svarar du då? Vad gjorde ni där?